Maybe I share these points with Stain! Ta inte zombify, bara så du vet, för du kan inte få bort det. Ja, om du trycker give all så har du alla vapen hela tiden. Så om du trycker så att du är i så får du, så plockar du fram till mina vapen. Hey dude, is this a Motionflex V2.1? Hallå, vill du ha så mycket score som jag har? Ja, då går du in på main mods. Main mods. Ja, så du trycker på main mod 2, så går du till edit score, och sen trycker du max out. Ja, då har du så här jättemycket. Nej, main mod 1. Och sen så under där så finns det en som heter main mod 2. Ja, det vill säga. Nej, jag menar så edit score, alltså. Ja, alltså det gör det typ lite fullare. Nej, men alltså. Ja, max out. Ja. Det finns inte så mycket. Ja, det är det finns så mycket att titta. I will train the animals in the ways of death. Ja, alltså. Eller han kan ha ice och mobben. Alltså det är när man bränner ner en grej på en skiva och sen så hot-swappar. Ja. Okej, är han AFK? Vi har varit här avslänge. Han tuffar på att han kommer vara här i 3 minuter. Alltså om du vill ha så här insane stats, alltså du vet så här när folk går in. Ja, då går du in på oss. Ja. Vi ska sätta på aimbot. Ja, men hallå, det här skulle du gjort senare för att du kommer bli infekterad med modmeny. Kolla nu. Nu kommer stå så här liv in till 10 9 8 7 6 5 4 3 2 0. Ser du? Ja, nu ska du liva gamen. Ja, har du livat? Ja, då går du till solo och sen så